En del kvinnor skippar 9-5 jobben och lämnar småbarnen hemma för att gå och jobba på Moonlight Bunny Ranch, en av USAs legala bordeller. Tusentals ansökningar strömmar in varje år. Följ med in bakom kulisserna i säsongstarten av Kvinnors hemliga liv klockan 10. Men strax, Sveriges fulaste hem. Programmet presenteras av Mucco Angin, smärtstillaren vid halsont. Nu tar Bonacqua första steget mot framtidens flaska. Låt oss presentera Plant Bottle. Till huvudsak gjord av återvunnen plast och växtbaserat material för att reducera CO2-utsläppet. Vi hoppas du har lättare att välja nästa gång du är törstig. Bonacqua, vilket vatten dricker du? Tänk om din foundation kunde hålla i 24 timmar. Nya Superstay 24-hour foundation från Maybelline New York sitter garanterat hela dagen. Vår mikroflex-teknologi ger ett perfekt resultat som ser naturligt ut från morgon till kväll. Nya Superstay 24-hour foundation. Maybe she's born with it, maybe it's Maybelline. Du måste kunna skilja på vad som är äkta eller inte. Bästa sättet att göra riktigt god spaghetti bolognese att använda riktigt god köttfond. Knorrs köttfond, gjort på noga utvalda råvaror. Långsamt tillagad. Knorrs von der Chef Beef lyfter din köttfärssås till en ny nivå. You'll like this one. Guys with giant sideburns. No. Bad breath? No. Okay. Twins! Oh, there I am. No. Whoopa! What up? Oh, Dick, we already have a great product, so there's no need to rush it. I hear you. Yeah. What about? No. I have lost my best friend. I miss him so much. If you see a banana, please don't eat it after soccer, indoor bandy or yoga. Try Gainomax instead. När du befinner dig i rampljuset, my daughter, the swan queen, finns det alltid någon i skuggorna. He made me your alternate. She's after me. Nobody's after you. Natalie Portman, Mila Kunis. Are you freaking out? Are you alone? Black Swan. Välkommen till Pluras kök. Skål! Välkommen. Vi ska äta såna här rackar. Går de ner här? Oh, jag rör sig. Oh, det är så hemskt. Vad gör jag med det? Mat, kärlek, vin och sång. Nu ser man huvudet sen. Och de här tipsen får ni bara på den här kanalen. Pluras kök, premiär 22 mars på TV3. Thomas Wassberg kom ju in i svenska laget förra veckan och imorgon får vi flashback från hans karriär och se Wassberg duellera i landskampen. Var med och hjälp polisen om en timme, men först ett nästan olagligt fult hem.